Ja, Andreas, vad är en prepper egentligen för de som inte vet? Vad gör man som prepper? Man förbereder väl sig egentligen för att kunna klara av en samhällsstörning som är utöver det vanliga, så att säga. En kris eller ett katastrofläge där man egentligen kommer att bli tvungen att klara sig själv och inte kan räkna med att få hjälp ifrån staten. Alltså det bästa man kan göra är att titta på vad man behöver idag för att klara sig. Titta vad du behöver för ett dygn till exempel. Hur mycket mat går åt, hur mycket vatten gör av med. Har du mediciner du behöver för att överleva eller för att klara dig? Misstaget som många gör är att de börjar fokusera på mat direkt. Strunta i maten, du kan klara dig flera veckor utan mat egentligen om det skulle vara så. Men börja med vatten i så fall, för där klarar du inte mer än max 3 dygn så när du kör. Min långsiktiga vision är väl egentligen att flytta upp dit och bo där permanent. Så att jag slipper hela det momentet med att stångas med människor som också flyr vid en kollaps. Rent krasst skulle jag väl kunna flytta upp dit idag om jag vill leva väldigt torftigt. Men jag känner att det är väl bättre att göra det så genomtänkt som möjligt. Och ha lite reserver rent ekonomiskt bland annat då, för att kunna klara att vara någorlunda självförsörjande. Min plan som är någorlunda förankrad inom verklighet är 2-3 år. Hur tänker man liksom, tänker man så här, men jag ska kunna hjälpa 10 personer eller liksom, eller hur planerar man? Alltså i början gjorde jag ju inte det alls, utan då var det ju min familj jag tänkte på, som hur den konstellationen såg ut där och då, så att säga. Sen med tiden när man inser att man har ett ganska stort lager, så att säga, ja men då börjar de här tankarna komma, kan jag hjälpa fler? Samtidigt som att man tänker det så inser man ju att ja, men då måste jag preppa exponentiellt mycket mer för att kunna hjälpa så många fler. Mm. Och det är ju därför jag pratar om prepping. Det handlar ju liksom inte om att alla ska komma till mig. Det är ju ett eget intresse av att folk börjar förbereda sig. Mm. Så att alla allmänna resurser dessutom kan nyttjas till de som bäst behöver det. Alltså det är ju en logisk harmonisering gentemot hur det ser ut i övriga Europa. Där har man ju mycket längre tidsperspektiv på hur civilbefolkningen ska klara sig själv. Samtidigt så är det väl också det att vi ser ju en ökad oro i vårt närområde, som det så fint heter. Och man kanske har gjort en djupare analys äntligen och insett att vi inte är så väl förberedda som vi kanske trodde att vi var. Och jag har ju väldigt svårt att se att staten kommer att kunna komma till undsättning vid en landsomfattande kris. Men sen om det handlar om tillit, alltså jag har ju en viss tillit till statens institutioner och funktioner överlag. Det har jag ju, precis som alla andra svenskar har. Men jag är ju inte naiv nog att tro att den resursen är oändlig i en krissituation, definitivt inte. Idag handlar väl kanske prepping om att vara en buffert eller en vad ska vi säga, en krockkudde kanske, för att liksom ta smällen från att gå från vad vi har idag till vad vi kan hamna. Och det är ju bara att titta på länder som har haft det bra. Titta på inbördeskriget i Jugoslavien.
till exempel. Där man hade en hyfsat bra levnadsstandard, så kom inbördeskriget och allting raserades inom loppet av några år. Så att liksom det kan gå fort och fallhöjden är ganska hög. Alltså prepping har ingenting med politik att göra. Alltså ens egen överlevnad kan inte vara politiskt laddat. Det är ju helt absurt att ha den föreställningen. Att preppa är som att betala sin försäkring. Jag har inte sett någon som har hävdat att det är ett politiskt statement att betala sin hemförsäkring. Viktigt meddelande. De rika kommer alltid att klara sig. De flyr landet med sina förmögenheter oftast. Medan de som inte har något val, de blir kvar.